Knights of Fort Knox, we need your... Okej, det räcker. Nej! Kalle, vi springer runt. Vi måste springa och visa upp det nu. Jo, ett varv. Så måste jag sådana snygga så här på. Behold! It's a little too much for me. Hans mask ser så här retarded ut. Ja, det här. Oj. Åh, fan. Ja, fy fan. Jag känner bara, men vad fan nu då? Ja, gud. Så, now we have the unmasked version of the rapist. KM. Captain Molester. Den här filmen alltså. Ja, Capturing of a blonde.